Offentligt omdöme för Damien. Far, Muscle Hill. Denne tävlade mycket framgångsrikt som 2- och 3-åring i Nordamerika och fick titeln årets 2-åring och årets 3-åring såväl som årets travare. Han har verkat i svensk avel och har 505 svenskfödda avkommor där de vinstrikaste är Green Man Alici, Melby Free, William, Day or Night In samt Pasitea Face. Han har hittills lämnat 40 svenskfödda miljonärer och tilldelades år 2017 värdeomdöme elit för utomordentligt god förvärvning. Mor, Danae, tävlade själv mycket framgångsrikt och segrade som 3-åring i Hambletonian Oaks. Hon har lämnat 10 avkommor födda 2009-2022, varav de 8 som uppnått startbar ålder har startat och 7 segrat. Det vinstrikaste är Dream Together, $801,000, 3:a i både Hambletonian Oaks och British Crown, och Dorsey, $445,000, 3:a i British Crown. Danae är även mor till Propulsion. Mormor, Daniela Hanover, har lämnat 14 avkommor födda 1997 till 2013, varav 9 startat och 6 segrat. Det vinstrikaste är, förutom Danae, Tasty Chip, $153,000. Nämndens omdöme om hingstens härstamning. Far elithingst, mor med utmärkta egna prestationer och mycket god förärvning. Prestationer. Damien debuterade som 3-åring med att segra i bägge sina starter. Han har i år som 4-åring segrat i en av sina 2 starter. Damien har hittills tjänat 96 500 kronor och satt rekordet 14,9 auto över medeldistans vid seger som 4-åring. Han har hittills tjänat 24 125 kronor per start. Nämndens omdöme om hingstens prestationer. Hingst med otillräckliga prestationer. Veterinär beskrivning. Hingst visad i mycket gott skick avseende hull och hålrem, men med allvarlig veterinär anmärkning i form av kraftigt förtjockad gaffelbandsstam vänster fram. Piphas båda bak. Röntgen. Bakknän, hasleder, kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Temperament. Hingsten visade god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Medelstor, högställd, lätt, högrest hingst. Rak hals, liggande bogar och långt, välmusklat, kluvet kors. Gracil, långa koter och skenor. Hovar med understruckna trakter. Biljarderar fram och något bredspårig fram i både skritt och trav. Mått. Manke 164 cm, kors 163 cm, längd 162 cm, skenas omkrets 20,5 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avelsvärde är lågt och Damien har fått 42 poäng.